Rock on, fuckers. Idag kör vi en Amager Cody The Crooked Cup. Det ska vara en Old Ale. Och som jag har sagt förut och harvat om, Old Ale kan vara lite lotteri, men Amager brukar kunna leverera. Den ligger på 9,5% ABV. Den kostar 59,90. Tror jag. Och jag beställde den via glasbanken, tror jag. Ja, det gjorde jag. Och deras fantastiska, eller fantastiska, Amager Brygghus. Jag har läst i lite ölgrupper på Facebook bland annat att den ska vara rätt så trevlig dock. Den var väldigt mörk för att vara en Old Ale. Tunt skum men trevliga bubblor. Oj vad den reser sig. Jag hällde lite aggressivt på slutet. Det rinner inte över va? Det rinner inte över. Det rinner inte över. Jag använder kraften. Det rinner över. Men vackert blev det ju. Ja. Ska jag, skitsamma. Det får vara lite kladdigt. Vad fan. Det är så det är. Läs sidan. Mycket text står det. Jaha. Jäklar. Och liten text också. Börjar bli gammal. Old Ale is a beer style that can be hard to describe. Simply. Jag säger ju det. Att det kan vara lotteri. Simply because it. Det luktar sött. Simply because it's not one day. Massa skit här. But several and very different styles. In short, you can say that an old ale is pretty much what the brewery decides it should be. Som jag säger, lotteri. Our take on an old ale is designed by brewers Andreas Pettersson and takes inspiration from old British style stock ales that would be kept at the brewery to mature on barrels over a longer period. And a special and stronger version would often be made for bottles. Cody is such a strong black malt heavy, malty heavy beer. Actually, it's all about the malts with no less than 8 different malts used. Det är många. And then it's also very much about the yeast with a complex fermentation based on 2 different British strains of ale yeast and a solid shot of Brettanomyris Council. Jag vet inte. As the latter does it work, the beer will slowly take on a slightly tart edge resembling the old and original styles that would be kept in wooden vessels, often containing wild yeast and other unknown cultures. Unknown. The beer is well suited for cellaring experiments as it is likely to develop and change character over the span of several years. Cody is one of 7 beers made to celebrate the 10-year anniversary of Amager Brygghus. Jag ber om ursäkt för att jag läser, ser och har dåligt uttal på engelska. Men det smällar ni får ta. Vilken tid det tog. Ja, skitsamma. Nu sätter vi ner chocken den här. Lite sött tyckte jag. Åh, på snoken också. Mild, lite ale-ton. Såklart. Lite söt. Väldigt mörkt för att vara en old ale. Det båda väl både gott och dåligt. Det söta tillsammans med ale-smaken båda är lite så där, men det mörka båda är lite gott. Jag hugger in. Skål ölvänner. Det finns sötma där och styrka och kraft. Men som de sa, det är väldigt mycket maltbas i den. Det är inte så kraftig mouthfeel för den sakens skull. Men det ligger efter. Den här kraftiga ligger kvar länge. Kvar länge. Så här.
det här kommer inte bli någon av mina absoluta favoritöl, men det är en av de, det är nog en av de bättre old ale jag någonsin har inmundigat, skulle jag vilja påstå. Procent. Det kan ju bli jobbigt om det är, ja, dels om det är lite varmt. Den här är rätt kall, såklart. Det är bra balans i den här. Man känner att den är lite stark och kraftig, men det gör inget, för den, alla de här, ja, det är väl malt, alla de här malten käkar upp smaken, eller vad man ska säga. Trevlig balans. Trevlig balans. Vad fan vad nice. Vad roligt. Ska vi säga då, vad hittar vi då? Hittar. Rapade jag också lite. Då kom det lite av den här sötman tillbaka. Typ plommon. Ish. Den smaken kan finnas där. Är det plommon? Vad heter de här som är lite mörkare ändå? Nej, jag vet inte. Ja, vad ska vi se? Jag kanske hittar det. Eller kan läsa om det. Komplex maltig smak med liten sötma. Inslag av torkad frukt, kavring, choklad, pekannötter, mörk sirap på kaffe. Serveras vid 10-12 grader som sällskapsdryck till smakrika kittostar eller smakrika rätter av mörkt kött. Varför har jag inte skaffat en kittost av Herol osthandlare då? Jag är då ett arsel. 10-12 grader. Ja, jag förstår att smakerna kommer fram bättre i den här. Och de smakerna som beskrevs där är ju mera som en, var ju mer av stout karaktär. Så är det inte riktigt. Men, för det finns de här ale-tonerna som inte finns i stout på samma sätt. Så old ale kategoriserar den här. Kanske en dark old ale, kan man säga det. Jag kunde. Jag tycker den var trevlig. Maltigt sa vi ju. Liten sötma, ja. Torkad frukt. Ja, det kanske är där jag säger. Plommon, dadlar eller vad det kan vara. Kavring. Kan finnas en liten hint av det. Choklad, pekannötter, mörk sirap på kaffe. Inte på så tydligt, inte. Ja, förlåt då. Men lite kaffe och kanske en hint av pekannötterna. Jag ber om ursäkt. Det kanske är så. Fan, jag tycker den här är trevlig. Vad är det, mörk sirap på choklad hittar jag inte. Men något måste vi stryka. Sånt där skriver de bara för att vara lite pretto. Fick jag kvar, va? Ja, det var en halv liter också. Det kanske ni var uppmärksamma på. Fin, fin. Ställer den lite närmare. Så. Amager brygghus. Då helt enkelt. Det är danskt i... Ja, Amager. Jag har tydligen fått in några konstiga bokstäver. Amager Kastrup. Startade 2007. Och som vi sa var 10-årsjubileum här då. Så efter den här. Ni får kika på sidan. Det var... Allting stod på danska. Det var rätt så... Danska är inte min grej riktigt. Man begriper ju sådär, men jag ids inte sådär. Däremot kan jag ju berätta att jag har varit på en Amager ölprovning då. Ja, den anordnades ju såklart då riktigt bra och det var riktigt gott. Det var någon som var riktigt tråkig, men sen var det riktigt bra kvalitet där. Jag kollar på Antep, jag checkar in 11 olika härifrån då och jag skulle vilja påstå att överlag riktigt kvalitativ öl Amager presenterar och står för. Så som sagt, jag har fått någon som har varit lite trist, men överlag tycker jag de har jättebra, så att får man tag på en Amager så känns det som ett safeguard liksom. Det är bara att testa, det tycker jag.
Jag gillar den här mer och mer, känner jag. Den är bra. Bra balans. Men de här stoutsmakerna, de kommer lite. Kallar det en old ale. Ale-smakerna finns där. Det är väl därför de säger en old ale. Den är bra. Men vad sa vi då? Det hade mycket att göra med Andreas Petersen. Ja. Inspiration from all British style stock ales. To mature on barrels. Alltså det är trevlig smak. Jag måste fan credda den här. Den är bra. På Untappd har den här fått ett snitt på 3,66. På Ratebeer 3,62. Det är ganska lika helt enkelt. 88 i stil och 93 overall har den kammat ihop på av Ratebeers sammanställningar där. Hemsidan är amagerbrygghus.dk. Vad ska jag checka in den här på då? Jag tycker om den här. Och som jag sa, det är old ale är en svår kategori. Det kan vara bra och så kan det vara jättekonstigt. Och den här är såklart på den bra sidan. Och jag sa att det var en av de bästa old alesen jag har druckit. Jag skulle nog till och med kunna revidera det till den bästa old alen. För de kan vara spretiga och konstiga och jästa och ja, suspekta. Ja, jag säger det igen, jag är bra på att repetera. Alla har väl slutat titta nu, men man känner att den är stark, men den är inte spritig, men det är precis på F-håret. Och lite sötma som gör att den inte får toppbetyg. Jag hade kunnat ge den här topp om den hade varit okej, den är 9,5 nu. Det går bra. Säg 9 och så här lite sötare, då hade den fått toppbetyg. Det kan jag inte ge nu, men jag kan hysta in den här på 4,5. Ja, 4,5. Det här är den bästa old ale jag har druckit. Så där, jag hade en bjärv i halsen. 4,5 checkar vi in. Amager, Cody, The Crooked, Crooked Cup på kap på. Så är det. Väl värd att pröva. Men hur prisvärd är den då? 60 kronor, en halv liter, 30-40. Ja, men det är inget att bråka om. Visst, 60 spänn för en halv liter, det är mycket. Men vad ger du för en stor stark om du går på krogen? Ja, just det. Så är det. 4,5 kronor. Ja, ni kan läsa. Skål. Tjena, hej.